Hur kallt är det på ice-touren? Inte 99 minus? Nej, det är absolut inte. Det är, vad är det? 15, 20 minus kanske. Är det sant? Men det är lite varmare när folk springer ut in. För det kallare på ishotellet är det 5 minus. Ja, då är det kallare här. Jag ska gå den här touren, jag ska bara min kompis som kissar. Gör det. Det kostar inget va? Vi kan bara... Får boka i entrén. Är det jättelång kö? Just nu tror jag inte det är så många. Då ska jag gå och boka. Så har ingen kö? Det var ingen jag var och skrev upp mig. Ja, då går jag och skriver upp mig. Men jag hoppas det är okej. Jag kommer slänga ut det på nätet också så att du har... Jag frågar nu bara så du vet. Nej, nej. Jag videobloggar åt en sajt. Jag messar på mässan. Ja, det har du. Igår då? Nej, det här är kul. Jag tycker att åtminstone en ska slicka där. Nej! Vad sa jag åt dig? Slicka på... Ja! Nej, jag vågar. Ja, det är roligt. Du kommer här. Ta alla, akta! Va? Kommer bärsen där? Glasen blir kalla om vi sätter dem här. Det är det där. Sluta luras. Nej men det är sant. Det kommer här. Jävla kallt där. Okej, nu står mitt glas där. Nu får vi se. Man har tur att det är 2 mössor där. Eller är det för fan? Mr. Wayne kommer nu. Va? Berätta! Vad fan är det som händer? Ah! Roligt och roligt! Wow, det är kallt! Och alla bara bärs, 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 bärs. Vad är den här reklamen? Herrarna börjar skrika över det där och damerna skriker över det. Joel! Jonas! Ah. Vad roligt! Fan, Heineken, ni är duktiga ni. Ja, det är stek! Ja, det är stek! Champagne, man steker! Man steker! Man steker! Ah, man steker! Härligt! Det här är ju våren i Norrland. Här står de och steker. Fan vad ni steker, ni gör det så bra. Det är liksom annat än Båstad och Gotland det här, eller hur grabbar? Ja, man steker. Men det fattar inte de här fejkstekarna. Vi är de äkta, eller hur?